Hjärtligt välkomna till Själevads kyrka och till Kulturnatta. Kulturnatta som har blivit en tradition här i församlingen i Svenska kyrkan. Det 17:e året i rad. Men för första gången så sänds Kulturnatta nu digitalt. Som förklarligt så gör vi det utifrån det rådande läget som finns med pandemin och covid-19. Någon som roat det svenska folket och många med oss genom den här svåra och kämpiga tiden, det är ju ordkonstnären Jackie Sjödin. Och självklart håller han talet för oss i år. Så håll till godo och hjärtligt välkomna. Glad höst, käraste Själevad. Jackie Sjödin heter jag och jag har fått äran att inviga den här digitala kulturnatta i Själevad 2020. Och jag gör det förstås på det enda sätt jag kan, nämligen med en liten rimmad invigningskantat. Och både natta och Själevad är ganska tacksamma ord att rimma på. Därför går årets invigningstal så här. Den är väl årets bästa natt, det kan väl alla fatta. En natt för all kultur på scen och loge och estrad. En natt som alla människor kan rikligen uppskatta. Med sång, musik, med konst och dans och kulturell bravad. Där Nola skogsandan får folket att förglatta. Livet komma dit från by och socken och från stad. Och där mot eran kyrka sina bilar glatt ses ratta. Eller för de närbelägna ta en promenad. Men detta år då jordens alla människor är ansatta av vår globala pandemi som till den milda grad har lyckats bromsa allt så att vi går här ganska matt. Och hoppas att vi snarast kan få lov att vända blad. Då natten vår blir digital. Vi streamar och ses chatta. Istället för att som förut få stå där på en rad. Och via våran telefon, vår dator eller platta. I år vi njuter sång och dans, ballad och serenad. Men nästa år. Då jädrar ni, då händer det motsatta. Då kommer vi tillbaks igen, ut i en myriad.
Men digitalt i år vi tvingas klappa, jubla, skratta åt allt från någon device där i vår egen hembostad, där vi kan dricka te och äta skons och klappa katta. Och jag står digital för er, men är ju ändå glad att jag nu får inviga detta årets kulturnatta där ute i det vackra, underbara Själevad. Ett återkommande moment varje kulturnatt, det är att vi har glädjen att få dela ut ett stipendium. Att uppmuntra unga i deras kulturutövande. Och nu ska mina kollegor Tova och Annie överraska en tjej här i bygden som är årets stipendiat. Häng med, vet jag. Nu är det spännande. Ja, men du Annie, vi har ju fått ett särskilt uppdrag. Ja. Varje år när det är kulturnatt så delar vi ut ett stipendium till en ungdom, ett musikstipendium. Mm. Och i år när vi har en digital kulturnatt så vill vi i alla fall ge den här möjligheten att dela ut stipendium till en ung, talangfull, musikaliskt begåvad person. Ja, och vi måste åka en bit i år. Ja, precis. Men vi får ta och köra en sväng. Vinka till kyrkan. Vinka till kyrkan, Tova. Hej Frida! Hej! Ska du säga hej till kameran? Hej! Vi har en liten överraskning till dig. Jaha. Nu Frida, vad kul! Nu är vi här i Moliden hos Frida. Och varje år när vi har kulturnatt så brukar vi dela ut ett stipendium. Mm. Mm. Och för uppvisande av stor begåvning, bubblande artisteri, kreativitet och god kamratanda, både i rollen som sångare och ung ledare, så går årets stipendium till... Du dra här, då gör jag såhär... Frida Norberg! Grattis! Varsågod! Tack! I heard that life is tough and you're feeling down, that's when you need your friends to rally around. So I'm just saying, I'm here, whatever you need, you can be sure that I'm thinking of you, thinking of you. Smile even when you don't feel you want to smile.
time to shed some tears. We're by your side, don't stay that long, my friend. Let love be your guide, you will come through the night. And into the light, you can be sure that I'll be thinking of you, thinking of you. Dancing with you, dancing with you.